Idag så har vi här i riksdagen, vi socialdemokrater, haft ett expertseminarium kring vad vårdnadsbidraget kommer innebära för kommunernas ekonomi, men självklart också för jämställdheten och för barns utveckling. En av de aspekter som har belyst idag är vad vårdnadsbidraget kommer innebära för förskolan i kommunerna. För att i och med att vårdnadsbidraget kommer kommunerna tvingas att finansiera det, så kommer det ju bli ganska mycket kostnader, och då är frågan var man kommer ta de pengarna ifrån. Och vi är ganska övertygade om att de kommer i så fall att tas från förskolan. Och förskolan är en otroligt viktig del i det svenska utbildningssamhället och i det svenska utbildningsväsendet. Vår förskola håller världsklass, och vi har ju varenda dag besökare från övriga delar av världen som kommer hit och tittar på hur vi har löst problemen. Nu är vår förskola hotad av ett kommunalt vårdnadsbidrag som inte är finansierat. Och nu lämnar jag över ordet till Thomas Eneroth. Tack för ordet, Marie. Jag heter Thomas Eneroth och jag är vice ordförande i socialförsäkringsutskottet som har hand om familjepolitiken i riksdagen. Och det är klart att ett vårdnadsbidrag, visar det här seminariet vi haft nu, det har ganska dramatiska effekter på jämställdheten. Dels kan vi ju konstatera att det innebär att kvinnor stängs ute från arbetsmarknaden. Det visar alla europeiska jämförelser och inte minst det norska exemplet som redovisades på seminariet. Dessutom så är ju ett vårdnadsbidrag knappast en möjlighet för en ensamstående förälder. Den klarar sig på 3000 kronor i månaden. Vår föräldraförsäkring är populär och den ökar möjligheten för både män och kvinnor att ta ansvar för sina barn. Så att riv inte ner den svenska familjepolitiska modellen. Det gör ett vårdnadsbidrag. Okej. Tack för att ni lyssnat och tittat.